En runsten till minne av Öyvind. En mycket dugande ung man, om man får tro inskriften. Jag har stannat till där, jag är ute och kör lite bil och tycker att när man är ute och kör då får man ju ändå passa på att se vad bygden har att bjuda på. Och nu har jag stannat i någonting som heter Trädet. Jag är ganska nära vägen och det kommer en och annan bil, så jag tänkte backa undan lite grann här. Men passerar ni Trädet så stanna till. Här finns en 1700-tals stuga som man kan titta på. Det finns domaring. Det finns lite gravhögar här. Och diverse. En historisk plats där våra förfäder har varit. Och där förhoppningsvis våra barnbarns barn kommer att vandra runt i framtiden. Det var inte därför jag stannade egentligen här, utan det var för att jag återigen lyssnat på radio. Jag satt i bilen och lyssnade och då fick jag höra att Sverige har satsat först 60 miljoner, sedan ytterligare 20 miljoner, alltså 80 miljoner på att se till att invandrare i Sverige får information om covid-vaccinet. Och det kan man väl tycka lite vad man vill om. Själv så vaccinerar jag mig inte, men tror man att det är en bra grej så är det väl bra att göra det. Men de här pengarna, 60 miljoner plus 20 miljoner, det stannar säkert inte där, som ska ut i information på olika språk. Det är pengar som ska gå till speciella bussar som åker runt i deras områden för att vaccinera dem utan att de behöver beställa tid och så vidare. Det är pengar som hade kunnat gå till andra saker. Invandringen är enormt kostsam. Det här med mångkulturen, att det ska vara så bra och så enande, det är ju rent humbug. Vi slänger ut kolossala pengar på att de mest basala sakerna bara ska fungera. Det är sån idioti, sånt vansinne, sån dumhet. De här pengarna hade kunnat användas till betydligt bättre saker. Man hade kunnat satsa det på sjukvården för att rädda svenskar. Istället har vi skapat ett mångkulturellt samhälle där pengar ska slängas iväg på att människor som inte bemödar sig att ta till sig vad svenska myndigheter säger på svenska ska kunna få information. Och det här ser man ju överallt. Jag menar, det här är 80 miljarder eller 80 miljoner som slängs iväg på det här. Men det stannar ju inte där. Utan varje gång ett bibliotek ska släppa ny information så ska det översättas på olika språk. Sjukvården, olika språk. De kommunala bostadsbidragen eller bostadsbolagen måste ha skyltar på språk efter språk efter språk för att berätta om vad som gäller i husen. Och så vidare och så vidare och så vidare. Det är kolossala belopp som rusar iväg för att samhället ska fungera. Inte för att samhället ska gå bra, utan bara för att det ska fungera. De mest grundläggande sakerna, att de ska funka. Mångkultur är ett vansinnigt hittepå som aldrig någonsin kommer att fungera. Man kan släcka brand efter brand efter brand. Man kan satsa pengar på att det här ska fungera. Men det kommer det aldrig göra i längden. Oavsett hur mycket pengar vi slänger. Sen är det klart att slänger vi extremt mycket pengar så kan det fungera lite mindre dåligt. Men bra blir det aldrig. Nåväl, jag ska köra vidare. Eller först ska jag titta lite grann på det här vackra området. Sen ska jag köra vidare. Stöd mig jättegärna. Det gör du genom att swisha till 073 50 90 440. Alltså 073 50 90 440. Och sprid filmerna. Se till att fler får syn på dem. Så hörs vi snart igen.